Jag tycker att det är rätt beslut att markera mot det här uttalandet. Och sen igen, det är slutligen upp till granskningsnämnd och avgör om det var en korrekt bedömning. Hur ser du på att Sverigedemokraterna verkar ha varit ivriga att inta den här konflikten och den positionen i konflikten? Ja, det är upp till dem att avgöra. Henrik Winge sa att han upplevde att ni var självkritiska trots att ni då inte vill liksom be om ursäkt, om man säger. Stämmer det? Är ni självkritiska till något? Nej, men vi bekräftar att det här är ett svårt beslut att fatta. Det finns inte jättemycket praxis på det här området. Vi försöker ju tillämpa efter bästa förmåga ett regelverk som säger att vi ska ta avstånd mot grova generaliseringar av den här typen. Och sen är det såklart upp till granskningsnämnden att bedöma om vi har gjort rätt eller fel. Men tyckte ni liksom att det Jimmie Åkesson sa, det blev inte bemött ordentligt under debatten? Ska man förstå det så? Ja, det var ju vår bedömning i kontrollrummet.